Säg då, Amanda. Är det den bästa allsångskvällen som någonsin har skett? Som Markoolio, Barbados, Mange, alltså Moniker. Bästa någonsin. Ryback. Ja, nu är Pirelli. Pirelli. Ta oss nu till himlen på sidan 100, snälla Charlotte. Gör det. Take me to your heaven. Då. Ja. Tror du engelska eller svensk? Finns det svensk? Ja, men den går in. Finns en evighet. Det var en härlig känsla. Jag ska nog spola tillbaka och kolla igen.